En lärare har stängts av efter att Dumpen konfronterat honom. Mannen ska ha sexchattat med vad han trodde var en 14-årig pojke. Dumpen stämde träff med mannen och konfronterade honom. Mannen har nu stängts av från den gymnasieskola han arbetar på. Skolan ser allvarligt på det som hänt och har inlett en utredning. Mannen kommer nu att vara avstängd i minst 30 dagar. Mannen är även ungdomsledare i en västsvensk elitidrottsklubb. Innan Dumpens publicering ska mannen ha lämnat sina uppdrag inom idrottsklubben.